Ja, då ska vi börja med del 3 på traktorn och se om vi kan få gjort den här plåten i bak så det blir lite tätare. Så vi får se hur det går. Vi gör ett försök så vi drar på. Vi får ta loss den här luckan. Det blir jobbigt att ha den i vägen. Mycket trångt det var. Ja, nu har Einar kommit igen. Så nu ska vi hoppas att vi blir färdiga här med denna. Ja, snitt-IQ här inne gick upp med 300% nu. Ja, gött. Ja. Bra Einar. Ja. Vilka bultar är det de här? Ja, dra inte ur bulten bara förrän vi har fått... Vi tar loss bara muttern nu. Så då har Einar fått bort muttern 3 timmar senare. Ja, precis. Ni vet att det är 7,20 på året. Nej, det speglar. Jaha. Men det kanske gäller Volvo-traktorer också. Ja, det är nog 10 år det. Vänta lite. Så. Nu ska vi se. Jag tycker att den inte hakar fast. Inte den har hakat här. Vänta lite. Håller du det? Går det bra? Ja, jag har den. Ja, perfekt. Jag filmar dig innan så att går det sönder något så har vi det på film. Ja, jag skyller bara på dig. Ja, det är bra. Det är bara så att pinnen inte går på där. Nu blir det lite trångare här också så det blir bra. Den som är sönder nu får känna på stocksågen sen liggande. Var det den du tappade eller? Ja. Den är i så, ja. Så vi tar ur de här slängarna. Så. Försöker vi inte doppa dem i golvet. Ja, så. Nu ska vi ordentligt. Ja. Så, går det svänga? Känns det naturligt att svänga åt något? Om du håller där så går jag efter på den. Ja, precis. Jag ska se här. Testa att det håller, alltså det är motor att båda håller, så det är nog... Där har vi ju den. Så den kommer så. Men det här blir bra också, jag tar ett av de undre hålen så jag går upp så. Det funkar ju också. Så. Ja, nu ser det lite mer öppet ut. Lyft i slängen hela tiden. Så du känner när det går som lättast. Jaha, jag menar så. Så att det går inga. Ja, vänta lite då. Det är så här. Så får du inte ha den sen när du inte får den andra helt rak. Så är det. Det är alltid skönt att se ett proffsjobb. Ja, men... Det är jobbigt med en lös slang. Hoppar omkring. Som din eller? Ja, precis. Sätter du på plugg där direkt. Vi får ta loss denna uttaget här. Håller lampan. Om vi klipper kablarna och ser vi vad de har suttit. Det kommer räcka till sen ändå. Det är alltid gott att klippa kablarna. Den ska vi nog passa oss för. Den tror vi får. Där den är av nästan. Så, då ska vi se då. Einar klippt till en liten mall. Och se som en början i alla fall. Så här. Så blir det, va? Det ser bra ut. Ja. Det är en början i alla fall. Ja, så lägger vi den. Ja, precis. Så lägger vi den på plåt och skär ut bara. Ja, perfekt. Ja. Det var lite trångt inne så det är därför vi skär den utomhus nu. Vi har så mycket inne i verkstaden. Så, då var den färdigskuren. Ska vi fixa till den lite, ska vi se ifall den passar sen. Jag har
Ja. Ja, då ska vi borra hål för den här plåten så vi kan dra fast den med bultar sen. Nu vet jag inte om ni hör mig för de små kärleksparet gnäller där borta. Ja, nu hoppas vi på att det är vatten. Men ja. Pissar. Hoppas jag att det slutar. Ja, det slutar. Till 8,5 borr. 8,5 var det. Så då ska vi testa att dra fast plåten. Eller, det är fantastiskt vad bra man mår när chefen inte är här. Jag tror aldrig haft så här låg puls innan. Jag sätter några distanser här så det inte viker in sig och blir ett S. Så, det är ju fantastiskt vad bra det kan bli när folk inte lägger sig i. Så, nu har vi fått upp plåtarna på höger och vänster sida. Det är lite små justeringar som behöver göras. Ja, innan det blir riktigt bra så va. Ja, har vi bara satt balken här egentligen för att kunna ha den som referens. För det är till den som plåtarna ska gå upp. Ja, vi kör på. Jag säger så här, Einar kan nästan fasta med plåten med tygen lite. Jag ska bara hålla in där lite. Ja, kör på Einar. Ja, det går bra. Nu ser vi kan få detta rakt. Ja. Perfekt. Då gör vi så. Så nu ska jag ta ut stolen här. Lossa på de här två. De två gick fram och jag redan tagit loss. Förhoppningsvis. Så, då har vi gjort såna här sidoplåtar. Och ja, den första är redan fastnäst på vänster sida. Den som går in där och sen så är det denna som jag ska dra fast på höger sida. Så vi kör på. Då har vi näst fast de sidoplåtarna och så har vi kollat så att de är vinkel. Vi ska mäta ut för en ny balk som ska gå mellan de här två istället för ända ut. Och sen så ska vi ta ner 40 balk, kapa den och passa in den. Ja, det är denna balken som vi ska ta den 40 balken. Men nu är jag bara människa va? Så det är för mig att ta ner denna. Så där då. Ja, det verkar passa bra. Gött då. 65 sa du va? 65 Kan du mäta ifrån där? Ja. Har vi testat så då? Ja. Så får du nästa lite. Ja. Du behöver inte stressa när du nästa utan gör det bara snyggt. Så vinklar jag den lite inåt. Ska du vrida till? Nej, jag tycker att den är lite bredare. Okej. Och så bara jämföra med den här. Och det ser bra ut. Så om du tar lite här borta då. Om man tittar efter den röda balken, där ser det bra ut. Där ser det bra ut. Vi får ta och lossa denna lite för den går på precis mot plåten där. Det ska ju vara så trångt och gött. Så lossar den det här. Jag ser inte exakt hur jag kanske ska hålla den så att du får lite sådär. Precis. Ser det ut som att den är rak fortfarande? Nu ser den rak ut tycker jag. Nästa vecka.
får den typ här någonstans. Så att det blir något problem med hans stol. Den är perfekt. Denna borde peka utåt då. Ja, det gör den. Då tar vi denna och låser den här nu. Så du kör ett i hörnet där nere. Jag vet inte om det går så den börjar ta. Funkar det där? Ja, vi testar att ta ner plåten då innan. Yes. Ja, perfekt. Den kändes stabil bra. Ja, här är den snygga plåten som Einar håller på med. Hur ska det vara nu då innan? Hur det ska vara? Ja, Det ska biten sitta. Ja, den ska sitta så som den ligger. Bara att den ska vinklas upp 90 grader. Och den du ska sätta dit nu då? Jaha, ja, vi pratar så. Ja, den ska sättas... Okej, vi tar här borta då. Vi kan låtsas att det är den. Då ska den biten sitta ner så. Så känner man att det är slätt med där. Innan vi kapar av den så ser vi till att det är i linje med den här. Så att det blir fint och bra i botten. Så en snedplåt där också. Ja, precis. En snedplåt som kommer ut här. Precis. Och det... Ja, man kommer fatta det sen. Ja, perfekt. Yes. Nu har du lärt dig att man inte nästar ut i hön sen när man ska på plåten. Ja. Jag känner igen sånt där. Ja, nästa innersta. Tar och vrider denna lite grann bara. Så. Hur känns det när du får jobba med proffs? Ja, det är... Eller väntar du på att han ska komma eller? Ja. Nästa. Den sidan är ihopnäst och klar som ni kanske såg förut. Och den sidan börjar arta sig. Jag ska bara skära av den här så va. Så jag tänkte lägga i stort sett skärskivan emot här. Och sen så skär av den så att den kommer slätt med denna. Och sen så ska jag lägga i en liten sån trekant också som ni ser ut på den sidan där va. Ja, sen ska vi se hur det passar. Så nu håller här kommer på tigsätta lite här. Precis. Så det är lite... Ja, och då ska man tiga, betyder det. Ja, det var tråkigt, okej. Ja, får la se. Kanske inte den snyggaste. Nej, du behöver inte kolla så nära då. Jag tror min systerdotter på 1 år kan göra bättre. Men hon är inte tillräckligt gammal för att jobba. Så då får vi nöja oss med Einar. Ja, precis. Om du undrar vad det var som lät igår när Einar svetsade så var det någon som hade satt i fel gas. Det var migsvetsgas eller vad var det? Det var någon som hade gömt den rena argonen, så var det. Precis. Och eftersom de hade gömt den så tar vi en annan typ istället. Ja, men det är lite argon i. Ja, det är klart. Ja, vad bra. Jag vet inte, jag kanske får detta emot mig, men man är ju van vid pinsvets, men mest migsvets. Ja. Men sen du kom in i bilden så är det lite mer tig, det är lite tjejigt nästan. Ja, på den utbildningen jag gick så sa de faktiskt att tjejer brukar vara väldigt bra på tig. Ja. Men med tanke på vad man har sett med svets på sånt så är de otroligt duktiga. Ja, jag förstår vad du menar. Och det är inte bara tunnplåt, de har sett sig grova grejer. Ja, för fan. Jag tycker det blir så snyggt. Det är rostfritt när det blir så regnbågsfärgat efter. Ja, just det. Så, nu kan du nästa en där ute och skär ur den sen snyggt och lägger i snyggt där för det kommer kylas annars. Ja. Okej, nu ska vi för fan rita. Och vi ska rita ordentligt. Så, då har vi näst på den lilla pusselbiten eller vad man ska säga. Ja, vi håller god ton. Ja, vi kör.
Vi skulle koppla in ström till vindrutetorkmotorn heter det va? Torkarmotorn i bak. Så vi vill ta loss den igen för att se lite här. Här hade vi en ledig 15. Jag skulle kunna byta ut den till en 10. Det känns lite onödigt att ha så högt. Vi ska se om den räcker. Vi gör så någonting kanske. Och sen skruvar vi av. Nu kan den passa eller? En sån för. Hämta den riktigt i. Vad får vi lösa som i lådan då? Skyll inte på mig, Björn. Det är du som håller på och fyller på sånt där, inte jag. Det vet du också. Det kanske inte blir det snyggaste, men det blir en bra jord. Han håller på att jorda i karossen liksom. Kanske bra att ta ur säkringen tills vi har kopplat i den. Så lägger vi fast den här. Det är något bra sätt att hålla fast för. Jag och vi är ju hela denna bra. Du kan ta en bäcka emellan. Och det kan jag ha. Du blir sönder den. Och fixa en bäcka. Jag vill lära mig lite igen, Björn. Men nästa att jag får betala för att lära dig, Björn. Inte det skulle inte vara tvärtom. Jag kan göra så länge. Så får vi koppla i den sen. Ja, men det börjar ju likna något. Det är mycket vinklar och en tid det tar. Ja, herregud. Ja, vi ska se om vi kan skära ur lite här för lite plexiglas eller vad nu det är. Vi ska se om vi kan ha dem typ så här. Det finns nog många sätt att göra detta på, men det här får bli ett av dem i alla fall. Vi får se om det blir bra. Ja, så lite dåligt med. Så då får vi se om det stämmer eller inte. Så, då ska vi se om vi kan få upp den här plåten en tillfällig gång bara för att se så att det stämmer allting. Ja. Är det något som går emot? Hur ser den ut i din ända? Behöver du ha den åt något håll eller är det bra så? Här verkar det bra.
Vi ska ha ett par skottgenomgångar. Det här vet inte jag om det här kommer bli bra. För de kommer rätt långt isär när traktorn svänger och så. Men jag vet inte riktigt hur jag ska göra annars. Så det får bli en chansning. Vi får se. Ja, kan vi köra med avbrott. Ja, då kör vi då. Viktigt att det blir upp. Det löser det nu. Förra gången skruvar vi på muttrar. Nu har vi fått hit experthjälp, Einar. Ja, jag kan nämligen sätta på muttrar på bultar. Så att Precis. specialkompetens. Ja, precis. Det är bra, Einar. Ja, precis. Ja. Så då. Så vi får se om det här blir bra. De ska passa där ungefär så. Så blir det lite att se ut i alla fall. Det går ju säkert att göra detta på många sätt med glasrutor och grejer. Men det här är ett av dem i alla fall. Då ska vi ta och måla plåten. Vi ska blåsa av den lite, tänkte vi. Och sen ska vi ta lite lätt tinner. Goda grejer, andas djupt. Eller, ja, gör inte det. Sen så ska vi ta... Oj, det blir fel ordning här. Sen ska vi ta primer. Ska vi ta. Och det är viktigt att man skakar tills kulan slutar låta. Annars blir det ingen bra alls. Sen så ska vi ta den vanliga färgen och försöka måla 2 lager med den ungefär. Ja, vi sätter igång. Till nu. Jag kommer glidandes förbi med en cigg här som jag pratar i. Ja, nu är inte jag någon målare i grund och botten, va? Men nu ska vi vara snälla. Nu är det snart jul. Klas har varit här med för att säga. Ja, men om man hade målat det började rinna från början. Så det är inte förstå. Då är det en papper här. Många som öppnar burkar, de vänder på locket här. Det ska man alltså inte göra om det är skit här. Då kommer det rätt i där. Jag vet inte varför de gör det, men... Vi får se om det funkar. Vissa sådana här färger, de kan vara väldigt sådär att man får måla flera gånger för det täcker dåligt, men denna verkar ju täcka i alla fall. Vi tänkte vi skulle spruta på färgen, men det stod inget om tinner där. Det verkar vara någon annan slags färg, så jag vågar inte blanda med tinner för då kanske det är risk att den skär sig något. Så att... Nu kom målaren. Nu kom målaren som har fuskat. Om du målar detta nu, försök inte måla för hårt utan löst och mycket färg. Bara väldigt lätt så att du inte böjer penseln. Jag tror det i alla fall, för att jag vet att det har varit problem för. Men jag tror nu är det nog dags att ta med. Ja. Och sen drar du bara ut det. Du ser ju jag har målat här. Jag säger inte att det är något proffsigt, men om du kollar här så... Jag vet inte, kanske, nu är inte jag riktigt klar där. Du får nästan dra ut en gång. Testa dra ut här för att se. Börja, ja. Jag kan. Ja. Om du gör så en gång, kanske det också. Ta upp det för att se. Hela vägen ända ner. Vi får se vad jag får håret. Det blir ju fint här inne. Ja, det är fint. Vet du vad vi ska skylla på ifall det inte blir bra? Ja, precis. Han som antog sig det här uppdraget och la över det på någon annan. Ja, precis. Ja, det är riktigt. Ja. Så, nu kommer inte vi längre
Jag skrev tidigare, eller sa tidigare, att vi skulle dela detta i 3 klipp. 2 med styrningen och 1 med väggen i bak. Men det blir alldeles för mycket material. Så det går inte att klippa ner så mycket tyvärr. Så det får bli en fjärde och sista del längre fram. Så vad har du att säga, Björn? Det blir en liten julklapp från oss till er. Att ni får ett klipp till på den här fina traktorn. Ja, precis. Är det sista delen då? Ja. Ja, och när kommer det då? Julafton. Ja, vad bra. Men om vi lägger detta på julafton nu, Björn, sista delen, hur går det för våra amerikanska fans då? Ja, de har ju julafton den 25. Ja, Så hur måste du förklara för dem? Here in Sweden we celebrate Christmas the day the 24th instead of the 25th. Ja, bra. Ja, men det blir ju toppen. Då kommer sista delen. Den ena kommer ju nu då. Men det ser ju det. Ja, det vet ni ju redan. Ja, och den sista delen kommer då på julafton. Så vi räddar er julafton. Ja, men sen tror jag att man har gått på glöggen för tidigt. Ja, det är starksglögg. Precis. Ja, nej, det får bli så. Det är inte mycket råd. Så tack för att ni har tittat. Så hoppas vi att vi hörs igen. Ni får ha det så bra så länge. Ha det. Hej. Hej.